Hej allihopa, välkomna tillbaka till kanalen. Idag så har jag faktiskt fått lite post från en av er. Och det betyder väldigt mycket för mig, alltså det här andra gången. Så att det är väldigt stort för mig. Så att jag hade tänkt att öppna det i en video. Och jag vet inte vad jag har fått, så att vi får se. Så att det kommer bli som en överraskning. Så att det ska bli otroligt spännande och kul att få öppna det här. Så att nu kör vi! Okej, det här är väldigt stort för mig så jag vet inte riktigt alltså, var jag ska börja för att jag bara satt här typ 5 minuter och typ försökte ta in det som hade hänt, att någon på riktigt hade skickat det här till mig för det var så fint. Så att nu har jag läst det brevet och det står jättefina saker. Så tack så jättemycket för brevet, är verkligen jättefint. Jag vet inte om jag får läsa upp det, jag tror att det är okej, men jag vågar inte göra det ifall ni inte vill det. Men i alla fall, och sen fick jag den här teckningen. Min Pet Shop-katt, och jag tror att jag har den där katten också, just exakt den faktiskt. Jag ser, jag kan leta upp den, för jag har precis den där katten, just jag känner igen den. Kolla, den här katten tänkte jag på. Visst är de lika? Alltså den har liksom så här blommor i ögonen och i öronen. Så jag tror att hon har ritat av den katten, och den var verkligen jättegullig. Väldigt fint ritat. Och ja, nu så ska vi öppna de här presenterna, nästan är mest spännande eftersom man inte riktigt vet vad det är. Så att ja, jag är jättetaggad på att öppna det, så att nu börjar vi. Gud, jag kan inte bestämma vilka jag ska börja med. Jag börjar med den här. Gud vad roligt, de här paketen är typ till för Pet Shop-arna, kolla. De är ju såhär riktiga Pet Shop-paket. Jättegulliga som hon. Nej, vad gulligt. Kosuddegum. Det var jättefint, jag samlade faktiskt på suddegum. Eller, alltså det var jättelänge sedan jag köpte typ någon suddegum. Men jag har jättemånga suddegum i någon såhär, vad heter det? Ja, som ni kanske sett i en video att jag visat en suddegum, så det är bra. Kosuddegum, jag har faktiskt typ 2 stycken kosuddegum, eller 1 kanske jag har. Fast jag har ingen sån här, så det var bra att jag fick någon som jag inte hade. Och nu så öppnar vi det minsta paketet av dem alla. Oj, en sån här tejpar jag också. Gud vad fin! Jag trodde först på riktigt att det var ett armband, men det är nog en blomma ser det som. Och nu tar vi nästa paket och det är nog någonting till mina Pet Shop-ar, verkar det som. Gud vad fin, det är alltså, det är, den här lappen kom med och det är alltså en tidning som hon själv gjort till Pet Shop-arna, jättefin verkligen, gud. Den kommer jag nog ha med i en film någon gång. Ett till blombandsgrej. Och jag tror att det ska vara ett armband, eller vad säger jag, armband, ett halsband till Pet Shop-arna. Så man kan sätta på så här. Ja, ett halsband. Passar jättebra. Ja, och nu så ska jag öppna de 2 sista paketen. Åh, en Pet Shop. Gud vad söt. Nej, gud jag dör. Den är jättegullig. Alltså jag dör. Gud vad söt. Tjejen som skickade det till mig skrev till mig innan att jag skulle få en Pet Shop, men jag hade på riktigt redan glömt det. Jag vet inte varför. För jag blev så koncentrerad av de andra. Alltså det var så många paket. För jag blev så typ förvånad, chockad. Alltså det här är så nytt för mig. För att, alltså jag vet inte. Det betyder så mycket för mig att någon skickar på det här är bara liksom andra gången det händer. Så att det är fortfarande väldigt stort för mig. Så jag hade faktiskt helt glömt att jag skulle få en Pet Shop. Men alltså, gud vad söt. Det här är en av de nya Pet Shop-arna. Ni vet ju att jag kanske inte brukar köpa de nya så mycket. Eftersom, ja, jag tycker inte om de nya lika mycket som de gamla. Men alltså, vissa av de nya är faktiskt riktigt fina. Och den här, alltså den är så gullig. Alltså jag dör. Den är så söt. Alltså nej, så gullig. Jag dör. Alltså prickarna. Alltså gud, nej, den är jättegullig. Det är alltså nyckelviga som ni ser. Gud vad söt. Och så har vi då det sista paketet. Gud vad roligt. Jag började typ skratta, det var så oväntat. En Marianne. Eller Marianne, eller hur säger man ens? Vilken tur, för jag gillar faktiskt Marianne väldigt mycket, så att, tack så mycket. Okej, så det här var alltså allt jag fick och det var verkligen jättefina saker. Och den här tjejen har faktiskt också en YouTube-kanal som heter LPS Vilda, så att, med W då. Så att ni kan gå in och prenumerera på henne om ni vill eller typ kolla på hennes videos eller, ja. Det ska jag faktiskt också göra sen. Hon ska göra det i brevet, att hon har en YouTube-kanal. Så att, gå in och gör det. Glöm inte att följa mig på Instagram, jag heter LPS-tuba på Instagram. Om ni typ vill skriva någonting till mig eller ja, om ni också vill skicka någonting till mig, jag vet inte. Mest om ni har någon typ videoidé eller
ja, bara vill skriva någonting så följ mig på Instagram, jag heter LPS-Tuva. Och prenumerera jättegärna på min YouTube-kanal också. För då skulle jag bli jätteglad. För jag är så glad att jag har fått så många prenumeranter, det är helt sjukt. Så att gör det om ni vill och glöm inte gå in på LPS Vildas kanal också. Och prenumerera på den. Okej, så det här var den videon och det här var alltså allt jag fick. Först en jättefin pet shop-teckning på en katt som ser ut som den här. Sen ett kosudd. En jättefin blomma. En pet shop-tidning. En Marianne-godis. Och en nyckelpigge pet shop. Och just det, jag glömde. Det här pet shop-halsbandet också som jag har på mig. Vi syns i nästa video. Hej då!